så har vi en ECP-medlem från Göteborg. Du nominerades redan för något år sedan, men nu så är vi i din stad. Precis. Ja. Och vi är ju särskilt glada för att vi på lördag kväll får ha en session. Kan du berätta vad det är som ECP-medlemmarna kommer att se? Ja, vi ska ju visa då en specialföreställning av Gangs of Gothenburg som har gått här i hösten på Backa Teater. Och varit totalt utsåld här, men då tyckte jag det var roligt. Jag, som du sa, blev nominerad här, att vara med i det här ECP för 1,5 år sedan tror jag. Då var det i Liverpool, hade inte möjlighet att åka. Och nu var det då i Göteborg och det tänkte vara ett utmärkt tillfälle att bjuda in alla till Backa Teater och se vad vi håller på med där. Och jag är självklart jättenyfiken nu på att se hur en så extremt, kan man säga, ett verk som byggs mycket på lokala fenomen i Göteborg idag, hur det är nu som samtalsgrund för konstnärer och det överhuvudtaget tänkare från hela Europa kommer att ta emot här och uppfatta den här föreställningen i en europeisk kontext helt enkelt. Ja, hur som helst, vi hörde ju just hur situationen är i Marseille. Det är kanske lite jämförbart där man också jobbar med teater. Och, men här som sagt så tänkte vi oss att det skulle utgöra en väldigt bra grund för en diskussion sedan om kultur- och integrationsfrågor. Ja. Och den diskussionen för vi med dig och med skådespelarna och ECP-medlemmarna på teatern direkt efter föreställningen. Just det. Det ska bli väldigt, väldigt intressant. Vilken sorts reaktioner har du hittills fått på stycket? Ja, alltså den går ju för fulla hus här. Det var en väldigt bra respons. Så vi har ju den unika kombinationen på Backa Teater. Vi spelar både för ungdomar på dagtid och sen offentlig publik på fredag och lördag kvällar. Så det är en kombination som är väldigt rolig av publik helt enkelt. Och den är ju rumsligt gjord, tillåter en slags interaktivitet. Att man sitter i ett upptänt rum och man sitter på alla fyra sidor och är väldigt med i, inne i så att säga skeendet. Och jag tror att det är någonting som tilltalar en ung publik. Och jag hoppas även, nu har vi fått engelsk textning imorgon, så de ska ha små displayer om sig på engelsk textning. Och sen inte minst att Ruben Östlund då, som är en erkänd, men hans film var ju, jag tävlade ju Cannes förra året, så han har ju gjort en lång förfilm som ingår i föreställningen. Så jag tycker också att det är roligt att hans film är med. Och det är också något som man kan tänka mig tilltala. Så det är en kombination av olika. Och det är mycket musik i föreställningen, det är boxare med i föreställningen, det är en krock av olika. Riktiga boxare? Ja, riktiga boxare från Angereds boxningsklubb som boxare. Ja, Angered är berömt i boxningssammanhang. Ja, nej, de är jätteduktiga, de här två killarna. Ja. Okej, och förutom ECP nu, vilka europeiska kontakter har du eller Backa Teatern? Ja, alltså jag har ju varit dramatiker i många år och spelats ute i Europa ganska mycket faktiskt som dramatiker. Och en person som är med här i ECP är Anja Sousa som har en teater i Belgrad som jag båda spelat en pjäs med i Belgrad och som jag även har mycket kontakt med, som har ett liknande verksamhet som Backa Teater. Så att hon är faktiskt med här och kommer väl nu tror jag. Ja, jag hoppas det. Sådär, så att som dramatiker har jag ganska gott kontaktnät ute i Europa och spelat på många ställen runt om i Europa. Och Backa försöker väl, vi var i Moskva faktiskt nu för 3 veckor sedan tror jag och spelade Brott och straffprojektet där. Vi visade 2 på DVD och så spelade vi en av föreställningen, den lättaste då. Så att det finns ju en slags... Alltså, är det en variant på Dostojevskij? Det var en trilogi vi gjorde baserat på Dostojevskij. Och en av föreställningen som var i mindre format, den kunde vi flytta. Den stora Brott och straff visade vi bara på DVD. För att det är ju så här 25 personer på scen och containrar och bilar och grejer. Ja. Så den var lite svår. Men vi hade ett seminarium hur vi arbetar med det här, hur vi arbetar med teater på Backa Teater. Så att jag skulle säga att vi har ganska gott och försöker jobba mycket på att ha mycket kontakter och sånt här. Men jag är väldigt glad för det här.